Ut i hundrade år.
Och när hon har levat, och när hon har levat, och när hon har levat ut i hundrade år, ja då ska hon skjutas, ja då ska hon skjutas, ja då ska hon skjutas på en skottkärra fram. Och när hon är skjutet, och jag ska skjuta. Hade du en trevlig 30-årsfest? Ja. Bra. Det var jätteroligt. Blev du full? Lite grann. Ja. Mest i början. Mest i början innan du fick mat i magen. Ja. Hade du kul? Jag har haft skitkul. Ja. Bra. Det syns på mig idag. Jag ser ut så här. Det är den söta osminkade sanningen. Det blev inte så mycket, jättemycket filmat igår, men det löste sig, men det blir nog lite film nu. Mm. Har du några slutkläm, poäng? Vänta, där är du. Det är nu livet börjar, när man blir 30. När man blir 30. När man blir 30, då börjar livet. Vi avslutar med det. Hejdå! Hur känns det att vara gift? Giftigt. Giftigt, det är en massa bubblor i ansiktet. Ja. Nu tårar ögonen.